I så fall såg jag det att jag kan röra kan han klara det där. Ja, Lisa Barron, jag kan röra det. Och i spel och i chansen där kan man nästan säga grätt om honom. Not weren't you? Inte han, jo. Christensen. As Davids. Kommer fram vi. Mattias. Det kom långt fram och det har blivit mer aggressivare. Och det är små med att som för respekt. Alltså, sex här någon och öjliga renner i orsko, men... Vi tänker att jag ska lycka en nära minuter till att sluta. Jag och fysiska vänner är inte så happy än hinner av det. Om det här blir skiftet utkött här, det här tog vi kört och rejade stiga, men vi kan ha lycka en ekvar om inte flyr det. Om fram till tre mål när så har vi haft en tant som är gå i ögonen han blev gå i Jötland. Ja, jag sa att Nick von Dormon med Landavar och Bay Jakob Borg. Och så där. Goda kombinationer från Hoplin ner på vänster skilla gott av in i här. Få han ut och Borg till herra. Här är stövan alltså 3-0 till KOI och till er öliga troligt att det sucha fyra sig att. Från Boite en av lägarna där. Fart vi två man så får han jobb här från. Han blir en rolig där. Ja ja, men du ser här alltså har vi den här över. Här tar spela på den nyan för Boy Presses av sexan och blåa hurra. Det är ju absolut att fullt gott att här kommer fram till chanser här snä. Så folk är mer så vill det bara ta vart om det som och så får han bollen till Mikael Dahl. Ah, vad det är. Jag går över en goal sending in the middle there. Gott runt ner jag går över som fel om kort. Spelar sen vid Daniel här. Posten känns så infyrre. Spelar väl. Nu har jag ner. Men Nygaard. Öjliga flott. Känns för Boy Hakon. Öjliga rolig. It's a pretty neat pass forward from Christensen. Posten sänder med Mattias. Klarar flott att tagga ner. Och så gossar bandaspel. Nu rör en groja bunch den Jokai. Och i halvdja oss när det är bara att nu. Nu ska satsas alla på tyck. Och nu är det satt ni hållläget sätter igång till Habjärnen som börjar här ute i Vinnesfröje. Stadväck och så är det alltså Habjärnen som börjar vid A-halten i vinnarbulten. Mattias Nygaard som sätter fram vid Ambjörn Svensson. Så. Och här är som man säger tas ser öjla nämnt ut bak nu. Är nu i mitten som man säger i mitten. Och en här kan lukta texta lagar. Så att det passar för tja. Men så jag är det hoppas som för alla för andra att han ska ut till Petter Petersen. And the Champions League quarterfinals, semifinals, you know it's one thing you mentioned about the fitness, Scott. Yep. And the fact that Daniel Johansson the incaster. They drew 1-1. The away game was 0-0. Glentoran lost to Benfica on away goals. And Benfica went all the way to the final where they lost to Manchester United. Now it's an important intervention. Ett mål att nå 2,5 minut. Då var det Hörd Raskam som var fram vid och fick målet. Så var det Alcan Justinsen och ska ha uppe. Och vet ni så kan få några mera brochur. En sån stis när jag tar dem. Came at home and listened to us and said it's dead, Scott. So Robbo's listening to us. Apparently he is. He's probably turned the sound down already. Jo, det är som vi tar kanske träna ett Robbo-koncept kan man säga. Så det är stis när. Just one thing in his mind. Wanted to get the shot away. Ett inkast. Vi tar annars en dista i snedkörjan till Ascoala. Här är en 0-0 med till en skala. Finner René. Ja. Men Kajarner får sen väl fyra med Mimisan. Nygaard, Ventura. Över till
Oj, ja, de har varit frisk. Nu går det för då. Ja, fram till Herra. Släpper han till Elnäge. Det gör han, men... Jag garanterar ju att det har gjort för en kom flera mål och det är där de kom. Till så spår en grund. Det är att skulle det bli sex stöd vid Klara Finche fotla urslag och bort över i det. I do think that, that Tashavin do have the bit of the wind advantage. Mattias och Jekvan Rowe finner välkomna annan ner. Och så... Captain Davidson is the man who takes it. And that's going to be another corner. Tashavma och... Gott. Mm-hmm. Så är det att Tepio Skall här är 0-0. And that's what maybe Donnelly should have done over on the far side, wasn't able to do. And here. Lene Shaki, over to Mattias Nygaard. Go a combination of AP. This is a good app. This is a good app. No, you're going to have to be here. Here is a mall. Yeah. This is a good app. Tekker Melter. Mattias Nygaard. Mikael Dahl. Push med något. Ja, ta Sata Simpton för nämnt ut. Här gör du akkurat där vilt. Nu är alltså Habjärnen kommit fram vid. Peter Petter. Här har Bejlinen varit fram vid och snått på. Han var gaur i fjör. Han är från emot att köra om natt, ja. Han vaker i fyra. Men här är Matt. Att sparkbollen kommer väl in i fältet. Ja, är det några dunn och när? Är det Floyd Habjärs för uppe? Att nu mellan kallelsen för att det ligger väl och ja, jag håller jag kommer att Habjärs. Vart? Kommer väl det för men är det roll lagen om? Allt så kort. Ja, nu kvar Floyd. Peter Inskru är för när mitt för det att det är Nygaard Hexter. Jo, neka flyttar in i fältet och kommer det ligger harsh, men Mattias för KOI tar det väl för det, men Nygaard Hexter här. Ett tjock. Så kommer Elnäge. Max och Atalia. Och där blir kallad man mål. Fem och ganska tvåra sen en tjej efter så och på 620 upp. Här pressar högt nu. Och tacken Joe för att Loiva har Spar mot Johan till Mattias som... Ja, vi kunde göra för en straffest att det kan... Ja, ja till Disten! Råpa Habjärner männen som ser långt upp och det här löser ganska ens ner Nordan. Så det här ska inte vara någon problem. Det här är det helt rätt. Här är det Habjärn som rönnar på. Han häver skåra till Hammalle. Så nu är 2-1 på 6-2 mot UTP. Skåra i fjärn så är jättena att 12 måste vara lagt där. Kämpar till Vällefält här där. Danny Sajlo! Smäckat! Mikael Össur. När Hotla säger att Psemer häver ett släde sig och ta samma kav ut i att Berlin och tappt och avgavist. Där missar för några valt armen i Vättla nu Habjärn nu. Men tack om han väl att hör. Tack om han väl att. Så vinner UIF och UIF fast där. Till Karl, men han ska vänta med den för UIF två. Ja, så nu till like Aaron Cha and as we Jesper. Einar Torstensson som han ser. Fram efter bollen här man. Väl arbetat av Nygaard. Han är väl rättlig. Mattias Nygaard kommer med den. Ja, han sönder på snabbt, men han är väl utanför det. Mio Vettle. Peter Ivor till Klamont. Men Hapjärn vinner bara för Aston för honom. Damnus Oile att rumsje till Frankfurt. Gå sändig fram till Hilmarion. Kortejpott står vi från här. Men nej, det händer inte så illa när jag vän. Peter Jesper Frink. Ja, jag ska klara allt av bossen med något. Brink bryter Hapi Alibi här, men så är det Hapjärn som gör en måta. Kanske få att skifta livet till Peter Pedersen, han är nog så långt innanför här. Kanske vara något sajt. Inte, för får upp. Dripplar för Boy. Släpper mot backlinne. Tar tvärt och snyggt tackla. Torren do well. It's brilliant from Keelan Maron. Där bottom, Jans Bjartalui. Oh, så missar han!
Pavlovic en farlig dribbling. Og innkast til KOI. Vi har som kappinger har nå ute i Europa, ja, så det er jo svenklet utan Europa går på bort. Jag där och det är tittar som AB är ute och jag kan nu. Ja. Så rönner AB att sätta färd. Björn. Han häver finner här men ett annat sa ju som rätt för att tuskar rätt. Acrobatic overhead kick which failed to come off, but there's nothing there Joe to, you know, to overly worry me to go. Fjörd om all ljudis nummer till Nujef och NSU skåte och till er alltså icke järnläkare men till NSU som har lagt sig 8-7-1 och Peter Knudsen som 8-3 med alla och... Det här var det ganska ordentligt, ja. Mattias. Väl arbetat av Mattias här. Simon Foffringen rådde han om sig så klarar han att skapa plats. Bestal det också, han finns ju mal, han har lagt upp. Det här var det, Mattias lägger han efter till. Ja. Mattias nykar där in till Peter. Nej, Dan orsaka. Kommer ner och skjuta. Och väl funnit här Mattias. Och här kommer Kvarts och sänder han det fyra. Satsa allt bara fyra det här. Ja, och så kör vi. Danne Söjle, Bjarkar första skifte och så har spönchna. Gott, alltså att han går i början. Man kan säga mi orange att de har varit förvånade i det. Ja, Adrian Justinsen och här är... Tacklingar här, åh! Så där, den är Jack Johansson, bara blir fastare! Välle fyrde! Oj, oj, oj! Daniel! Bättre som är väl under fastare av Daniel! Oj, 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 oj! Och så är det AP. Fåad här, Petter i botten här, till Petter, ja! Ta fåad här, och så är det en pura läser och kommer han att lägga över det! Flatt över det! Åh, där blir det ett... Det här är det, flatt botten under fastare! Bättre som är väl där, oj! Där spelar Öl, latt mitt så in till Mikael som kommer helt i backlinjen, spelar in fyra och så kommer... Så är det Mattias som vid sin långa bein hon fär fram vid Taitor, han när inte, han hämtar han väl in fyra till René Schacki som skjuter och... Samuel till Nygaard, Nygaard stöter som fär appen, så lär vi fältet för en skott! Och Ostrom kommer ut till Herra, kvart gör han, lite grann, flatter vi lite, hur ska han få göra det? Någon så är det inte lägliga. Om jag ska alla Sean de Lette ta gera det. Så får det så tjocka om hetta ber tillnäka. Dan Söjlö som snus i ontan och kommer skott till tight. Ja, vi tar lucka det frusparts här. Arn vi tar Wuchinger. Kjem inte fram till hans snäck. Så kommer Mattias Nykart. Läst ganska oj. Och jag ska stå ner på en benne. Väl spalt här och oha. Och så är... Inlägg i kemi, Petter Pettersson skjuter, och Rauj Hedron i kemen, och vi är i Atlant! Ulliga stunder i värjena. Det är Hapes med Mara Balte, Balte kommer in i fält där. Rassos som färdigt i balten, den gör för hans gåta! Bruce Stone tar ju Hapes, skorrar Malle. Mattias Nygaard, vi däckar av Denny, men han får gärna vår hjärtel. Pettersson smakar av vatten för det! Heinemann! Hilmar Leon som löper upp. Fick fäter honom, men Thatcher, Mattias Nygaard, fyr botten om allt i väglinne. Fyr han lagt han fra, han vill tackla över, och ta... Åh, Christian kommer ut i boxen, bäst för fäterna, han är upp, ja! Åh, så vill han väga den inne! Och så shot igång fram till Mikkel. Nej, vad heter han? Han heter Mattias. Mattias fyr fotlar, fyr fram, heter han, åh, han hattar ägret jag gått kort, men han är upp botten än. Vad gör han så? Smäcka till! Åh, han menar 2000 nya bjägar! Och... Sätts under fingrarna med sig, så är det Mattias Nygaard. Till Mikael Dahl, skjuter, och här är... Stora laktas rätt, och just nu är fyra av Leisnån. Spelar sig under mitt, ner Hapjärn ner, och Mattias släpper på boj. Atla Gregersen, och så kommer han ut till Mikael Dahl, så lägger han ut till Hein Hansen. Där har personer, Jägan Rowe som är sina första aktioner, inlägg. Finner Mattias, och så kommer det skott, men... Skapingsna. Så Kaj gör så ut. Ja, då finns vi här på en tand, fyra på bulten, så skjuter Mattias, och... Ja, Blastar in, Blastar in, Blastar in, Kjemre 4! Leire leser, Oha, Petter Pettersen, han kunde sagt att han fick höttja här, så var Malat, det är han inne, och Råe. Så då ändrar lite han in i fält i Attor, och till och med Pura för att göra Östersund Alpo som inte fick stand och i för det allra mesta. Så är det en go-battrum här till Mattias, och som Kjemre in, Atlanve! Pappi häver
Ja, nu är det center av Hella Sparske. Mattias. Åh, nu är han purda fröjer. Och Bjarne Blåvi, Danne Søyle, flatten om, attar han till Petter. Petter flatten för det, men här får han klida. Han är sko inte pancho för att bläka sig ut och elden här. Åh, Mattias Nygaard! Oj, ja, så sitter! Rollo får bo i Adrian Sinsson här, och så är det Mattias Nygaard vinner bollen, han får fram efter det minsta bara i Paulinga som rännat någon, och han får lycka med den backen ner. Aj, aj, aj! Så vart han lite inne brossa igen. Åh! Mikael Dahl lurar! Åh, fel upp! Hör Daniel, ja. Finner det, ja. Goda kombination här, tja. Och så där. Dahl skjuter och skar där! Och just så får han lycka mål. Det är skadad bort Nesfinnar och så blir blockerat i... Ta är Mattias också i skjuter, så kommer det rätt skott från... Och i Mivärn, han är alltid till höga synder i hip som haps, allt annat på kvarskatter och icke, men... Så är det alltid en Justinsen, vi vet inte kan han... Han vinner så bara till natter, så prövar att spela sunda mitteln där äntnast väl. Mattias kommer in och måter fält i hjälp, han spelar nu till... Till mål till Mikael Tal... Så är det där, smäcka väl i fyrre... Fortsätta, efter det blir det och så lagt alla mål i! Jag har på bunch någon till er, en vänjare som kanske inte nökte vid här som gång fyrer sig. Men nu så är det ett inlägg och här är Mattias Nygaard. Han släpper så... Så är det Mattias efter rum till Delf. Den spelar så en länka bara in i Mivärna till hopp. Och Jeff och här är... Ja, han väljer ballen. Och han skjuter och han skorrar! Han skorrar! Fyra! Och det kör vi tattar vi och här är skallar Mattias bollen om all bollen. René. Och så är 2-0 till nummer 18 Mattias Nygaard. Vi hade deras fallt så det var ju faktiskt att fastra vatten och datta manövran. Det som hänt. Ja. Det var inte passet. Bollen kommer väl ner fast här. Och så är 2-0. Roa så är spårning med inlägg i kämmer. Mattias och är det Mikael Dahl och så är 1-0. Till Petter Petersen. Trevlig under feltet. Och så är 2-0! Åh, Vekors mål här! Strö Fille som däckar för fyra. Och Aspen Stång och sover! 8-8! 8! Habe, åh, finner väl Mikael som lägger till Mattias! Och punkten är tätt! Och så är 2-8!